ready for the bridge. What do you think? 1, 2, 1, 2, 3, 4. You know something? I want to tell you. Wow, girl. I love the way you move. Mark Johnson. You see that, Mark? Look at that. Look at that. Look at that. Play that beat, Mark. Play that beat. Play that beat. Put your hands up. Come on. Get it. Come on. Get it. Come on. Get it. Get it. Come on. I think she got jungle fever, man. She got jungle fever. She got it. She got it. She got it. She from the soul train. All right now. Jungle fever. Got that jungle fever. Got that jungle fever. Got that jungle fever. You got it. You got it. So you got it, girl. Yeah. Let's go to the bridge. No, Jack, wait. I think Marius has something to say. Oh, yeah, definitely. Vad säger ni? Det känns som att ni är väldigt danssugna här ikväll. Eller vad säger ni? Ska vi dansa lite mer, eller? Lovar man att vi dansar? Okej. You think they wanna dance? I know they wanna dance. They got jungle fever, y'all. Okej. Jag har 3 stycken moves som jag vill visa er. Och jag vill att ni tar efter. Ska Kungsan dansa ikväll? All right. Vi börjar med första steget. Det är 3 steg framåt. Och nu ska vi göra dem stora här. Okej, så inte med varandra bara. Titta på mig, det är så här. Vi går. 1, 2, 3. Ska vi testa göra det tillsammans? Jag räknar in det. Kom igen, sluta fega. Jävlar. Okej. 1, 2, 3. Okej. Jag räknar in. Det var lite snabbt. Jag räknar in dem. Är ni med? Så. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Så där, ja. Så står vi kvar här. Vi ska ta oss dit. 3 stycken hopp ditåt. Det klarar vi, eller hur? Ska vi testa? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Wow. They got rhythm. Okej. Vi steppar upp det lite grann. Nu ska vi ta oss tillbaka med mitt favoritsteg. Ibland blir jag lite trött i ryggen. Lately. Så vi ska ta oss tillbaka med en favoritsteg som kallas för back problem. Hur du går framåt så här. Är ni med? Nej, jag vet inte. Det var... Okej. 3 steg ditåt. Jag räknar in. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sådär, ja. Woo! Vilken hals. Nu ska vi ställa ihop de här 3 stegen. Okej? 3 steg fram. 3 hopp dit. Back problem. Tillbaka.